Debuten avklarad på ett kylslaget mot ett Öster som kanske inte bjöd på så mycket motstånd. Nej, det är klart det är skillnad på division 1 och allsvenskan, men däremot så sa vi det att vi tyckte att de försökte ändå spela. Det är mycket roligare att spela mot lag som ändå försöker rulla boll, även om vi är ju ett bättre lag, men det var inte massa långbollar utan de försöker spela runt. Ja, de gjorde det rätt bra. De stred tappert, men ni visade upp från er bästa sida fast det var så kallt och jobbigt kanske. Ja, vi har ju riktigt bra. Det är kul att se nu Manon Melis och Lisa kommer med snabbheten. Får ut väldigt mycket av det idag. Så att det gick inte så mycket långsammare när du kom in, tycker inte jag. Nej, inte riktigt lika snabb, men två målskytt och grejade även en straff om man får säga så. Vilket var det snyggaste målet? Jag vet inte om något var speciellt snyggt egentligen. Det första så var det, får jag säga.